HVTV presenteras av Invid, Intersport, Nybergs bil och Jönköpings Energi. Ja, äntligen dags för comeback, Lukas Elvenäs, när du ska hoppa in på isen igen när vi har HV-dagen på lördag. Ja, äntligen säger jag. Hur känner du? Nej, jag ska bli jätteskoj. Jag har sett fram emot det mycket. Bara fått en match i mig nu på försäsongen, så äntligen ska jag få spela igen. Hur har tiden som skadad varit? Den har varit bra, nyttig. Man har stärkt upp rätt mycket annat som man inte gör på isen, som man kan säga man behöver lite och så. Så det har faktiskt varit nyttigt för mig. Så man ska inte säga att det kom bra just då, men försäsongen. Men ja, det var bra. Det var en bra grej. Liksom. Hur känns kroppen nu då? Det känns bra. Bara liksom kondition och sånt på isen. Känns som jag är tillbaka igen, även fast jag har varit på is ett fåtal gånger. Men det känns bra. Du har fått kolla på matcherna vid sidan om. Hur liksom, tycker du HVs spel har sett ut de senaste matcherna? Jag tycker det har sett jättebra ut. Jag tycker vi har stärkt upp det vi har behövt stärka upp. Sen har vi har ju två matcher kvar som vi hinner stärka upp ännu mer. Så, jag tycker vi ska vara supernöjda med vår första del. Två matcher kvar nu då, innan allvaret börjar så att säga. Vad blir viktigt liksom att fila på inför för det som kommer skall? Nej, men det är ju lite special teams, boxplay och powerplay. Det är alltid superviktigt att ha det liksom nötat in när vi kommer in till säsongen. Och jag tycker det har vi tid på att göra nu. HV-dagen imorgon då. Det är familjens dag här i Husqvarna Garden. Ja. Hur ska det där bli att få uppleva det? Nej, det ska bli superhäftigt. Man har spelat här fullsatt förr. Nu vet jag inte om det är fullsatt, men det får man hoppas ju. Det ska bli kul att ha dem på sin sida egentligen. Och sen väntar ju autografskrivning som brukar vara uppskattat efter matchen. Har du filat på autografen? Har du gjort försäsongen här? Jag har rätt lång autograf, så jag får se. Det kan bli jobbigt att sitta, kanske få kramp, man vet inte. Men det ska vi skoja att träffa fansen, det ska det. Linköping då, som motståndare, vad förväntar du för typ av match? Nej, en tuff match. Fått nya bra spelare dit. Så det är liksom, vi ska fokusera på vårt, vad vi behöver bli bättre på. Så tror jag det kommer bli jättebra. Härligt att ha dig tillbaka och lycka till då. Tack så jättemycket, tack.